Hjärtligt välkomna ska ni vara till oss här i Doobidoo. Ännu en Doobidoo i fredag och välkomna till SVT:s förtrollade värld. Det är ju så här, allting förändras med tiden. Det kan vara mat, det kan vara mode, det kan vara bilmodeller, det kan vara frisyrer, det kan vara allting. Och TV förändras det också. Jag vet inte faktiskt. Så här såg det nämligen ut för 21 år sedan just i den här kanalen när detta program hade premiär. Väl och välkomna till en helt ny programserie i en helt ny kanal där filmade tågresor bildar underlag till en frågesporttävling om Sverige. Vi får se om det blir så, om man står här om 2029 eller det blir, om man står här och välkomna till ett Doobidoo. Jag vet inte det, men kanske, vem vet. Vi har gäster denna afton med oss och vi har Thomas Järveden och Linda Bengtzing i laget. Hej, tack. Hej. De kommer att få sig en match idag, för på golvet är redan redo att börja tävla står Putte Nelson och Annika Andersson. Och varför de står på golvet är självklart för att det är första minuten vi ska göra. Vi börjar alltid på samma sätt. Första minuten, bakom ryggen på Putte kommer det dyka upp en låttitel som man inte får titta på. Och det gäller för dig, Annika, då att gestalta den på bästa möjliga sätt. Ni är redo? Okej. Er första minut börjar nu. Engelsk. Vad är hon? Vad gör hon? Scream. Hon är lite wild. I'm a wilding. Vad gör hon där? Hon profilax. Wild, wild, wild. Born to be wild. Ja, såklart. Det är bra. Svensk. Svensk. Skriver. Ett brev slickar igen. Brevet. Brevet till mor. Brevet till lillan. Ja, från lillan. Bra. Brevet från lillan. Bra. Svensk. Jag full brusad dricker. Är bäst. Det är bäst att ta sig. Ett glas, ett järn. Ja, bäst att ta sig. Bäst att ta sig ett järn. Vad har du järnet i? Ett glas. Ja, bäst att ta sig ett glas. Engelsk. I call you to say I love you. Ja, snyggt. Där är tiden ute. Du slapp göra Crucify. Du har bara fått fyra poäng. Bra jobbat. Ja. Fyra poäng ska ni nu och dansa mot. Er första minut börjar nu. Svensk. Rida. Ja. Vad är det? Galopp. Eller häst. Hästarna. Släpp hästarna fria. Jajamän, bra. Engelsk. Nej. No boobies, no tits today. No woman in red. No more cry. No woman, no cry. Ja, jättebra. Engelsk. Rök. Ja. Smoke on the water. Nej. Det brinner som fasen och då är det burning. Burning down the house. Jajamän. Svensk. Åh gud, jag svimmar. Ha? Du får mig, jag faller. Faller? Faller du? Faller du, faller jag. Jajamän. Svensk. Änglar. Ängel i mitt rum. Hej. Ja, ängel i rummet. Det heter det. Bra. Herregud, nu är det bra. Nej, jag vet inte. Skorna. Nej. Somliga går i trasiga skor, men fem poäng får ni åt. Oj, jag glömde andas. Jag med. Jag blev väldigt tyst. Fem poäng, och det är enbart till för att ni ska känna att ni är igång lite sådär, så ni får igång den här goda tävlingsnerven. För det är jag är igång. Ja, så det poängen gills inte. Ja, men ni har fyra. Det är fyra är väldigt bra. Ja. Du ska vara nöjd med det, Annika. Ja, tack. Vi är inte bättre. Det är fyra. Det är nu vi ska tävla på riktigt. Nu är det signaturer det handlar om. Och det är tv-signaturer som man minns från förr. Det kan vara en engelsk serie, det kan vara en svensk serie och det kan också vara film från och med i år. Mm. Husbandet kommer att spela någonting och ni trycker på knapparna och avbryter dem. Vi ska börja med en riktig klassiker idag. Den här är en sån här klassiker som har sänts i repris massa gånger. Lyssna och nosta lite med oss nu. Det är Annika och Putte som trycker och säger... Den vita stenen. Vita stenen. Alldeles strålande. Vi tittar på vita stenen.
Jag var lite kär i henne när jag var liten. Var du också det? Ja, alla var nog kär i henne faktiskt. Vita stenen. Två barn spelar huvudrollerna. Vad var namnet? Thomas och Linda trycker och säger. Hampus. Och? Ryck in. Vi säger Pia. Ryck in. Och sen? Hampus och Pia. Alltså. Hampus och Pia? Mm. Nej, Fideli. Hampus och Fideli är helt rätt. Ni får en poäng var. Ja, bra jobbat. Snällt. Bra. Ja, visst var jag snäll nu. Fideli, ja. Ja. Mer klassiker. Det här är en svensk sådan. Det här är en svensk original. Det tror jag faktiskt det från början. Wow. Gud, vad snabba. Putte och Annika tryckte sönder knappen en nanosekund och säger... Gäster med gester. Eller? Vi kollar. Wow. Ni är på hugget, alltså. Ja. Det gillar jag när man är. Gäster med gester var faktiskt en svensk originalidé. Karin Falk var inblandad och några mer som gjorde denna upp i Stockholm. Lennart Svan var då programledare och ni såg några av de tävlande skymta förbi. Men jag skulle vilja veta att ni är med fem namn på de som satt med i originalpanelen. Och Annika och Putte trycker och säger. Vad ska vi göra? Inga Gill. Mm. Gunilla Åkesson. Du sa, man får inte säga Johannes Brost då för att du har sagt det. Det kan man absolut säga, om man känner för det. Ja, man om man vill vara feg. Ja, okay. Johannes Brost. Och hon också som alltid kröp... Som alltid kröp. Ja, Sundström. Ja. Och, en till. Oj, en till då. Vem kan det vara? Vi säger... Nej, men en till. Vi kan ju inte få ta över där. Nej, jag bara stressar på lite. Vi säger någon. Vi säger... Säg. Vi säger... Jarl Borssén! Ja! Ja! Kom den, Annika. Du jobbade fram den. Slet fram den. Födde fram den. Bra. Du är en favorit. Här är liksom... Vem har inte suttit i biomörkret med liksom, och varit lite halvkär i hon som satt jämte där och tittat på den här filmen? Annika och Putte igen. Trycker. Nej. Jo, säg. Officer och gentleman. Nej, det är jo. Vad säger du? Officer och gentleman. Men ja, det är alldeles riktigt. Det är officer och gentleman. Titta här. Bra. Det var ju det. Det var inga problem där. Det är poäng igen. Och dessutom kommer en liten extra fråga. Är ni med? Ja. Mm. Snabba på knappen nu. Richard Gere spelar ju naturligtvis huvudrollen. Men vem spelade han emot den kvinnliga huvudrollen? Nu sitter de hemma i soffan just nu. Ja, men här. Det är så lätt. Jag vet att det är Helena Bergström. Jag vågar inte trycka. Tryck. Hon hette... Det kostar inget. Jag kör. Chansa. Ja, vad säger du, Linda? Mimi Rogers. Mimi Pig. Men ni sa ju att du skulle chansa. Nej, det var en bra chansning, men Deborah Winger. Ja! Kommer ni ihåg henne? Det var ju det jag sa, fast bakom fram. Ja, exakt. Du sa det på lollipop-lollipop-språket. Annika Butte har 9 poäng. Linda och Thomas har 6 poäng. Tävlingen är igång. Och det är då vi kommer in på ett annat sånt där litet favoritmoment. Nu ska det bli duell. Vi ska duellera i musik. Ni ska få 6 stycken låtar. Vi ska sjunga 3 stycken var om exakt samma bild. För att detta ska bli så rättvist som möjligt så vill vi gärna lotta just detta. Så att jag får vara med en sån här pinne. Och det är Annika och Putte som får börja. Såklart. Och ni ska få börja med att tänka på en låt som minner om den här bilden. Mikko. Kläder. Han tog av sig sin kavaj, sparka av sig båda skorna, och så skottade han ut snusen. Sa min sköna får jag lov. Hon var vacker, han var ung, rak i ryggen som en fura. Det var sommar, det var glädje, och de dansade. La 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 la
är ni hemma? Ja. Jag glömde säga att ni har bara 5 sekunder, så det går fort här. Linda och Thomas, er klädlåt låter så här. Wherever I lay my hat, that's my home. Ja. I'm telling you that's my home. Kommer versen nu också? Nu. By the look in your eyes, I can tell you're gonna cry. Is it over me? Vad heter han? Vad heter han? Paul Young. Ja, just det. Nej, det är jättebra. Bra, Thomas. Det var Linda som kom på den. Ja, Linda, bra. Men han sjöng den. Det är våran melodi. Ytterligare poäng. Nästa klädlåt som vi ska dra av är... jag klär av mig naken. Här är jag, jag klär av mig naken. Här står jag naken för dig. Eva Dahlgren ger poäng. Snyggt, nästa kläder. Här dansar herr Gurka, både vals och mazurka. Här dansar herr Gurka, både vals och mazurka. Här är herr Gurka, här är hans bror. Båda har strumpor, men ingen har skor. Ja, jag var lite orolig när jag tänkte vad Gurka. Det är slips liksom, ser du inte det? Men bra, poäng. De har slagit an tonen här nu, så då fortsätter vi. Min hatt, den har tre kanter. Tre kanter har min hatt. Och har den ej tre kanter, så är det ej min hatt. Alldeles strålande, det ger poäng till Annika Putte. Sista klädlåten kommer nu från Linda och Thomas. Ja! Black velvet and a little boy smile. Black velvet in a slow southern style. A new religion that will bring you to your knees. Black velvet, if you please. Den är gjord i sammet, va? Svart sammet, hatten där. Ja, ah, du tänker så. Hatten är gjord i black velvet. Det var faktiskt riktigt bra. Det är nästan så det är värt 2 poäng, men det är det inte. 1 poäng till. Bra. Bra, Linda och Thomas. Men alltså, när vi nu pratar klipp, detta är ju ett program som pratar klipp, så måste vi ju, när vi är inne på kläder, visa i det här. För jag har satt med hjärtat i halsgruppen. I expect that was guitars on... Oh. Oh. They've got a knockabout sense of humor, the Swedes, haven't they? Oh, look. Hey. Very nice. Very nice. Kommer ni ihåg hur man reagerar hemma i soffan? Alltså, jag fick så ont i magen. Jag tänkte, nu är det kört. Vi får aldrig mer anordna någonting. Vi får inte ens vara med i hockey-VM efter det här. Liksom. Men det gick bra, tack och lov. Annika Putte 12, Linda och Thomas 9. Lilla musiksnutten berättar för oss att det är dags att titta på sånt som väldigt sällan tittas på i tv idag. Vi har nämligen varit inne och rotat i vårt arkiv. Och idag så ska arkivet handla om följande. Det var kalvkotlett och lingonmos och ärtor, lök och dill och skinka, gädda, ansjovis och rökt och inlagt sill. Det var revbensspjäll och toppfilé och kycklingfrikassé och Anna-Karins höna på ett fat bredvid. Birgit Nilsson i en egen skriven låt faktiskt om just mat. Och mat ska det handla om nu i arkivet. Vi ska öppna upp för en herre som verkligen minner om mat. Meatloaf, köttfärslimpan, vi såg han här tillsammans med Cher. Och Cher ska vi prata om lite nu. Hon har förutom en fantastisk sångkarriär också en otrolig filmkarriär. Faktiskt har till och med vunnit en Oscar
Hon har varit nominerad ett antal gånger men vunnit den en gång. Vilken film fick hon en Oscar för? Thomas och Linda trycker och säger. Det är han som har elefantsjukdomen. Han är det? Ja. Mask? Mask heter hon. Mask är fel. Mångalen. Mångalen är rätt. Snyggt. Nej, men jag vill inte gå ihop. Vi lämnar mångalerna sker och går vidare. Nu går vi in på smörgåsbordet ordentligt och tittar till en av våra riktigt stora. Här står bland annat följande. Hemrimmad lax. Hemlagad pyttipanna. Hemlagad värmlandskorv. Jag frågar mig, hur är det möjligt att restaurangerna kan servera så mycket hemlagad mat? Går köksmästaren hem och tar ingredienserna med som står där och rör ihop hemlagad restaurangmat? Jag går ju inte och sätter mig på en restaurang för att äta hemlagad mat. Det har jag ju hemma och det är ju därför jag går hemifrån. Stig Gerrard här från Berns salonger och figuren han gjorde här på scenen hade ett namn. Annika och Putte trycker och säger... Fibban. Fibban. Alldeles strålande. Bra jobbat. Utklassning. Mer storheter vill vi ha. Här en riktig storhet i dubbel bemärkelse. Hörde du vad lite ost vi har? Vad kul det är. Hörde du? Det stämmer. För det var lite finmjölk vi har. 5, 25, tredje. Jag fick nog göra en del tagningar där kan man säga. Bosse Parnevik och Beppe Wolgers var det där. Två stycken Beppe. Alltså jag hade varit nöjd om det fanns en Beppe idag. En liten fråga om Beppe ska vi ha i alla fall. Han har den här perfekta rösten för att dubba barnfilm. Ge mig minst två stycken tecknade figurer han har gjort röster till. Ge mig en. Ah, där kom den. I filmen om Djungelboken så tror jag att det var han som var Baloo. Helt rätt och ni får poäng. Det var trevligt. Bra. Jag vill faktiskt säga att han gjorde Baloo-pratgrejerna och så sången gör Roffe Bengtsson tror jag. Om jag bara tar det i huvudet så här. Annika Putte, 14 poäng. Linda och Thomas, 10 poäng. Bra. Bra. Sluta tjata om några poängen tycker jag. Jag ska sluta prata om dem. Men nu ska vi prata om helt andra saker, Linda. Ja. Nu ska vi prata om dig lite faktiskt. Mycket bättre. Hur är ditt förhållande till svensk musik? Jo, det är gott, tack. Har du bra koll på äldre musik sådär? Alltså, lite... Ja, alltså lite sådär. Mm. Som sagt. Jag turnerade för massa år sedan tillsammans med Björn Afzelius. Kan du mycket av hans låtar? Alltså han var ju lite av min idol. Mm. Men det var lite konstiga texter tyckte jag. Det tyckte du? Ja, men fick han och Kråkan din favorit? Det är Micke Wiehe. Ja, fast de turnerar tillsammans. Ja, just det. Du, kan vi inte titta på dig när du framför lite... Nej, jag har fel text. Nej, titta här. Det är Linda Bäcksik från Gullgång. Kommer du ihåg? Nio år. Mm. Är det någon talangjakt? Det är en talangjakt i Gullspång som har 3000 invånare. Okay. Vann du? Det tror jag inte. Jag minns de få gånger jag har vunnit och det är aldrig. Det jag minns är att min pappa var med i bandet. Okay. Och att han var nervösare än vad jag var och stod och skakade. Ja. Väldigt, väldigt bra. Thomas, du sjunger ju också. Du har gett ut skivor och du står upp väldigt mycket. Men har du någon gång korsat de där två? Både sång och stå upp? Det gör jag faktiskt hela tiden. Det gör du hela tiden? Ja.
Men kan vi inte titta på det då, när du gör det? Ja. Hela tiden. Stureplan, låt mig lite kroppskontakt. Stureplan, fast vi saknar både ton och takt. Stureplan, går vi sängvägen till skivkontrakt. Stureplan, vi känner Runars förra tjej. Kom igen då, klappa händerna. Jag snortade kokain och blev sen riktigt hög. Tito fresen upp mig i stjärten, frågade om jag var bög. Jag svarade på tilltal att jag faktiskt har en tjej. Men jag ändrade mig när han sa: det är inne att vara gay. Stureplan, inne i Stockholms kärna. Stureplan, man behöver ingen hjärna. Stureplan, för att bli en soppastjärna. Stureplan, jag är en kändisnarkoman. Och jag är faktiskt likadan. Vi har vårt liv på Stureplan. Jättebra. Mm. Ja. Skön låt. Det där var ju nästan 10 år sedan, tror jag. Ja, det var det. Ja. Mm. Och som Lindas klipp också. Ja, ja, precis. Nu ska ni upp på scenen. Ni ska få den helt för er själva. Så varsågod. Gå iväg och gör er bekanta med vårt eminenta, underbara husband. Under tiden, Annika och Putte, nu ska ni få lite chans på svårare fråga. Nu är det lite sån nördkunskap. Man kan här få ihop 3 poäng. Ni kommer att höra en låt av en grupp som hade en fantastisk sångare. Och han står staty någonstans där han också tillbringade sina sista levnadsår. Var är ju naturligtvis då frågan. Och för 3 poäng, om man klarar båda frågorna, så vill vi veta vad 2 av gruppens medlemmar heter. Det tänker ni på och så lyssnar ni på detta naturligtvis. Vi har en högtidsstund framför oss på scenen. Det är dags att släppa fram Thomas Järveden och Linda Bengtzing. Sit alone and watch your lights, my only friend through teenage nights. And everything I had to know, I heard it on the radio. You gave them all those old-time stars. Great.
Alsing, Thomas Järveden. Stora applåder, underbart. Wow. Tack. Kanon. Bra. Jättebra. Tackar. Bra jobbat, kändes det bra? Mm. Ja, det är varmt nu. Det är hett nu efter att vara på scen. Queen pratar vi ju naturligtvis om. Mm. Är detta en grupp som... Som jag i alla fall älskar. Det är så? Mm. Ja, faktiskt. Då har ni ultrakoll på detta. Då lär det är ju det. Nu tar du i, tycker jag. Ska vi börja med vad heter sångaren? Freddie Mercury. Men vad heter Thomas Järveden? Just det, så heter han. Och han står staty i Filipstad. Ja! Nej, vad står Freddie staty någonstans? Alltså, det var ju där han bodde det sista. Och han bodde ju nere någonstans neråt Europahållet. Nere där, vet vi. Ska vi chansa? På den? Ja. Säg det du. Ja. Montreux. Montreux är alldeles rätt. Han står rätt? Ja, precis. Nej, men... där nere vid hunden. Står han med handen upp. Med handen så. Ja. Kunde inte jag. En poäng har ni då fixat. För 3 poäng så ska ni då dra ihop 2 medlemmar i gruppen förutom Freddy då. Ja. Det, alltså... Här stöter vi på lite patrull. Ja. Ja, okay. Ja. Brian May är ju en... Gitarristen. Men alltså... Det kommer inte någonting mer. Roger Taylor heter trummisen och John Deacon heter bassisten. Ja, så var det. Men 1 poäng får ni ihop i alla fall. Det var bra. Det var bra. Grattis till det. Bra jobbat. Queen. Nu kanske det dyker upp några Queen, för nu kommer textremsorna. Ja. Nu är min absoluta favorit. Ni vet inte, jag vet ingenting, ingen som vet. Jag läser en liten versrad och ni trycker på knappen och sjunger refrängen. Ja. Okej? Nu gör vi. Nu vet jag. Nu vet han. Genom hjärtats telegrafi. Linda? Ja, jag tror att det är A, B, C. Du är mina tankar. C, D, E. Mitt hjärta det bankar. Nej, det är inte det. F, G. Men ge mig ingen ärlig chans. Jag vill kan vara det faktiskt. A, B, C. Du märker att publiken är lite för tyst. Ja, för att det var inte det. Det är inte riktigt faktiskt. Nej, men jag är på hugget. Förlåt. Ja, det är helt rätt. Och ni tryckte också. Ja. Har ni någon annan? Vi tror det är den. Högt över havet och bort emot land. Känner du gränsen så länge jag kan. Så vinner så lyckar i jord. Sanna mina ord. Bra! Bra, 1 poäng. Men det är bra, Linda, att du är med på hugget. Nu kanske det är ABC, vem vet? Ja. Det är det. I hear your voice, it's like an angel sighing. Ja. Thomas. Like an angel sighing. Be call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knees, I wanna take you there in the midnight hour. I can feel your power, just like a prayer. You know I'll take you there. Bra! Snyggt! Poäng! Man får inte sjunga för fort, Lasse, för då hänger inte publiken med. Nej, exakt. Vi har varit på en av dem hela eftermiddagen. Nu! There is still a chance that they will see. Vi pratar 70. Vi pratar på tak. På tak? Ja, på tak. Omslaget är från ett tak av för mig, om inte jag minns helt enkelt. Jo, men... Vi pratar en av de mest klassiska grupper i hela världen. Let it be, let it... Förlåt. Ja. Sjung. Let it be. Let it be, let it be, let it be. Thinking words and whispers, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Publiken har fått feeling! Let it be, let it be. Jag vill lov ju. Snyggt! Ja, det var Let it be. Jajamän, nu kommer en svensk melodifestival. Klassiker från någonstans. Jag ljuger så bra. Jag har en efterlysning på en... Jag har en efterlysning på en jävla ljud. Hallå hela pressen. Radio och TV. Alla mina vänner. Alla som jag känner. Hjälp mig nu. Jag har en efterlysning. Perfekt, ni får poäng för detta. Och Linda och Thomas har kommit upp i 13 poäng. Och Annika och Putte är uppe i 16 poäng. Aj! Helt
Peter Plundke, Knut Knutsson, Annette Granlund, Claes Måsson och naturligtvis också Ann Lundberg har tagit oss in i antikhallarna och letat bland gömda svenska visskatter. Vi ska nu leta kulturskatter tillsammans och våra antikvitetsmästare ska idag prata om en stor svensk låt. Ni kommer få ledtrådar på 5, 4, 3, 2, 1 poäng. Så fort ni vet vilken låt det är, tryck till på knappen, stanna filmen och skriv ner. Man får inte svara på samma nivå och det man har svarat har man svarat. Alla redo? Då är det dags att kolla upp. Vad snackar de om? Termen The Big Bang, alltså alltings början, lär ha myntats av astronomen Fred Hoyle under en radiointervju. Om man nu kan säga så om The Biggest Blow. Börjar det bli väldigt varmt här inne nu? Varma kläder, som ändå gav kalla kårar, är inte så täta och varma och inbringar egentligen inte ens lumpvärdet. De kom ofta från dårhus förr i tiden. Alltså vad som är viktigt i mitt jobb, det är att man alltid är fullständigt korrekt och ger korrekta bedömningar. Alltså, jag ska på ett par sekunder kunna visa att du kan lita på mig. Linda och Thomas trycker. Ja. Skriver du en liten trea där och så har skrivit det. Och så håller ni den emot er själva. Mm. Det ska bli intressant att se om det är den. Jag vet faktiskt inte om det kommer bli så intressant. Nej, faktiskt. Håll det inte emot oss. Så att säga. Nej, absolut inte. Vi fortsätter att kolla för även Annika och Putte ska reda ut vad detta är för låt. Att du kan lita på mig. Den som från början gjorde den här klassiska bilden med den gråtande, huttrande pojken, det vet vi inte. Han finns överallt i folkhemmet och det har blivit en slags ikon som vi lite grann hyser någon slags förakt för. Men vad som slår mig när jag ser på den här bilden, det är att han fryser ihjäl. Det är så kallt. Annika och Putte trycker på 2 poäng och skriver på lilla tavlan en 2 snyggt och ni skriver så. Då vet vi det. Och ni där hemma som inte har löst det här än, ni har ytterligare en chans för det kommer 1 poäng. Jag har alltid älskat keramik. Det är så fantastiskt när man ser dessa otroliga skatter som har hittats flera tusen år efter det att de tillverkats. Ta till exempel stengodslera. Det är intressant därför att den bränns vid hela 1300-1400 grader innan kylan ebbar ut. Ja, man blir nästan grön av avund. Så var det. Och nu ska det bli intressant. Ni tryckte på 3 poäng, Linda och Thomas. Vi får se vad som står på er lilla... Jag kan säga att jag var så taggad så jag bara reflextryckte och sen så kom jag på att nej, det kan inte vara det jag trodde. Så att då gick vi på satellit. Hur tänkte du då? Jag tänkte att när han inte kom på något så tänkte jag att jag tar på mig det här så att stackaren kan fortsätta jobba i Sverige. Jag ska ändå flytta utomlands. Du ska flytta efter detta programmet. Men det var ju lite rymdsnack i början där, Big Bang och grejer. Ja, visst. Och det är satellit. Ja, det kan ju vara satellit fortfarande. Men jag tryckte faktiskt på ren reflex, han sa du kan lita på mig. Jag tänkte att Thomas Ledin, du kan lita på mig. Sen kom på att de kan inte säga titeln redan nu. Och då kom, det kan inte vara. Så dumma i huvudet är inte ens vi. 2 poäng tycker Annika och Putte på. Ja. Och ni har skrivit... Ja, det blev så där då. 800 grader står det där. Och vi tittar på det rätta svaret.
Inte en satellit så långt ögat nådde. Ann Lundberg pratade i ledtrådarna om The Biggest Blow som är en del av texten och att det blev väldigt varmt där inne där hon var. Annette Granlund hade en förklaring om kalla kårar och inte konstigt när man bara ser dårar finns också i texten. Knut Knutsson sa att du kan lita på mig, vilket vilseledde Thomas lite grann. Claes Moser gav er ledtråden, vi fryser ihjäl, det är så kallt. Och Peter Plantke pratade om att leran värms i de här höga gradtalen och ebbar ut om man blir grön av avund. Så är det. Ställningen nu är Annika Putte har dragit iväg 18 poäng och Linda och Thomas har 13 poäng. Åh, systrar. Red mig en hudkräm som jag kan både lukta gott och dö av. Arkivet ska alltså öppnas upp igen och denna gången blir ämnet då tjejer. Massa av dem. Vi börjar faktiskt med en som kommer ifrån Gotland. Kvinna av idag sjöng Susanne från tv-programmet Rassel från 1984. Susanne slog igenom sådär jättestort buller och bråk hela Sverige. Hon kom igång med en översatt låt. Vad hette denna? Sometimes when we touch. Imponerande. Ja, det är snyggt. Det är den. Bra. Så hette den original. Nu är det så. Nu ska ni kappa. Kommer du ihåg vem som hade skrivit det? Nej. Nej, Dan Hill, bara för att säga det. Ja, Benny Hills okände bror. Ämnet är kvinnor, då måste man ha med denna tjej. Detta är en sån där, hon har varit med om allting i sin karriär. Hon har fått genomlida mycket, den här tjejen. Alltså, hon har ett rörelsemönster liksom, som får barbapappa att komma i självsvängning. Här kommer hon. Från Gröna Lund. Det är faktiskt så här, Tina medverkade i en film som hon gjorde tillsammans med Mel. Annika och Putte trycker. Mm. Och jag vet ju vad den heter. Det var Thunderdome. We don't need another hero, sjungen. Mm. Hette inte filmen. Nej. Det var den något heter, annat. Den jag vet ju. Ja, du sa ju nästan, Putte. Du sa ju nästan hela titeln, precis. Ja, men ja! Du känner för att sno den, så kan ni sno den. Jag kan lika mycket som Putte vad den heter. Det är det som jag... Det finns ju flera stycken. Ja, där! Nej, nu tar jag fel. Men jag säger Days of Thunder. Men jag tror inte det är den. Nej, det är fel. Det är inte det. Det är ett kort namn. Det är bara ett jättekort namn. Ja, jättekort. Ja. Det är liksom sådär, bara två korta namn. Till exempel Mad Max. Ja! Just det. Vi längtar efter mer tjejer. Det gör man alltid. Här kommer fler. Framförallt en som ni känner igen. Men du är här med Sharon Dyall och låten, vem gjordes den av? Original. Ganska svår fråga också verkar det som, faktiskt. Ja, det är den. Ska jag säga det? Ja. Natalie Cole. Det var lite otippat. Nej, det är ingen aning. Nej. Det gör ingenting, för ni har så mycket poäng ändå. Annika Putte har 18, Linda och Thomas har 14. Men vi stänger inte igen vårt arkiv, för vi måste ju ge er veckans klassiker. Och detta är en klassiker.
Annika, det har varit, din karriär är liksom kantad av ganska många revyer och sånt där. Du har gjort mycket sånt på scen. Ja, inte så. Inte så mycket. Fars kanske mer. Mer fars, men du började i revy. Ja, började med revy. Vad var det för revy, kommer du ihåg? Ja, Mårdaklevsrevyn. Mårdaklevsrevyn. Skulle du bli imponerad av mig? Ja, djupt. Om jag hade hittat ett klipp därifrån. Ja. Säg inte att du har gjort det. Varsågod. Vem som har givit mig det? Det är faktiskt jag som var där och filmade det. Ja, jag tror det. Jag tyckte vi hade gjort kul. Dansen själva också. Koreografi. Alltså, hur fortsatte du sen med koreografi och sånt? Har du jobbat mycket med det? Ja, jag har jobbat mycket med dans efter det. Det var det som... Det var liksom det. Där det drog. Men jag kände att jag måste ha andra ben att stå på också. Mm, det är så. Vi ska få se prov på det sen. Och du Putte då, som liksom inte bara har pianist och sånt där. Du liksom gör barnprogram också. Det. Nej, vänta. Vad kan du ha grävt fram nu? Det här. Alltså, Mohammed och Putta, vad har ni för anknytning till Eriks hjälp? Jag personligen så lagade jag rullstolar. Alltså, nu ska vi få höra er sjunga och spela. People get ready. There's a train coming. You don't need no baggage. You just get on board. Du har på riktigt pratat med skutt. Ja, det är stort alltså. Pratar inte skutt med kungen eller drottningen eller något sånt. Och så med mig då. Och så med dig, självklart. Nu ska ni få gå till scen. Nu ska det bli musik i vårt program. Jack. Annika och Putte, gör sig i ordning. Och nu kommer Linda och Thomas en lite svårare fråga. 3 poäng är den värd. Ja. Och ni ska föra ett medley på 3 stycken låtar. Ni kommer också höra lite andra låtar, men det är 3 låtar som är i grunden. De här låtarna kommer från 3 mycket speciella och framgångsrika årtal. Så jag vill ha placeringarna för just dessa år. Klarar ni alla 3 så blir det då 3 poäng. Ni förstår kanske inte riktigt frågan just nu. Placeringarna och årtalen. Ja, placeringarna och årtalen. Ni kommer att fatta det alldeles strax, för det kommer ni nog att göra nu. Fotbollsvänner, förenen är där. Det är dags på scenen för Putte Nelson och Annika Andersson. Mål, mera mål. Och mål, det kommer det att bli. Vi vill ha mål, mera mål. Se upp, nu attackerar vi. Vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Vi är svenska fotbollsgrabbar. Vi vet att vägen till VM är svår. Valet gick utan tabbar. Och vi tänker inte göra några i år. Vi ska kämpa för att vinna. Och seger melodi finna. Grabbar, nu ska vi ta friska tag. För Sverige och för våra lag. Vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Vi har försökat till alla er som tror på allting som vi gjort. Vill ni följa med oss västerut? In med bollen i mål.
har fått det vi vill ha. Men gäller guld i djuret till alla flickor vi har försakat. Till alla er som tror på allting som vi gjort. Vill ni följa med oss västerut? Till alla de som korsar Atlanten. Det är att det går. Oj, oj, oj! Putte Nelson, Annika Andersson! Ralf Edström! Thomas Ravelli! Glenn Hussein! Vilket gäng! Tack, killar! Herregud, vilken kör! Den leker du inte bort. Vilken chock! Herregud! Tre stycken fotbollslåtar hörde ni. Ni hörde... Vi hänger med. Nacka Skoglund. Ni hörde, vi är svenska fotbollsgrabbar. Georg Åby Eriksson. Och när vi gräver guld i USA. Vad har vi för årtal och placeringar? Kan vi börja med den enklaste? Och det är 94, bronset i USA. Den har man ju inte glömt bort. Nej. Alldeles strålande. Mm. Bra. Jag tyckte att vi vann. Ja, hon sa, då vann vi, men det kändes vi. Så. Det kändes så. Ja, men det kändes som en vinst faktiskt. Ja. Rabba, kommer du ihåg den? Jag får med att det var någon rätt vass mål som tog några straffar. Han tog några straffar. Ja, just det. Det var slaget i bältet. Alltså, jag föddes 1974. Absolut. Och då var det, det är ett av de här... Vi är ju fotbollsgubbar allihopa. Vi är svenska fotbollsgubbar, ja. Allihopa. Kommer ni ihåg vilken placering? Linda säger att det är... Nej, jag chansade på. Ja, men det lät som du trodde det. Säg det, för jag har ingen aning. Sa jag? Chansade jag 74. På femma. Femma. Det är alldeles strålande. Yes! Men en till för tre poäng. Ja, men den är rätt. För det, när du säger Nacka Skoglund, så då tänker jag på 58. Och då kom Sverige tvåa mot Brasilien i finalen. Ni är underbara! Tre poäng! Snyggt jobbat! Bra! Och då blir det sådär spännande. Killar... Alltså det är så otroligt skönt att ha er här. Ni är tre av Sveriges absolut främsta fotbollsspelare genom tiderna. Men ni har aldrig varit med om textremsan. Kom. Ja! Vi ska få vara med. Kom. Kom. Inte den minen, Glenn. Nu ställer ni er bakom. Annika och Putte har 18. Ni får Glenn. Ni får Linda och Thomas. Ni går till Putte. Linda och Thomas får Ravva. Och Ralf, du får ställa er bakom Linda och Thomas också. Ja, vi behöver Ralf. Ni vet hur textremsan går till. Inte en aning. Du har tittat när du på tv? Nej, jag ser inte en sån här. Tack så mycket. Då är det så här. Jag har en liten versnutt. Ni ska trycka på knappen och sjunga refrängen. Jag vet precis var jag ska trycka någonstans. Vi tackar för ikväll och vi återkommer nästa vecka. Här kommer första låten. Ja, var med nu. Kom igen, Glenn. Glenn, var med nu. We all came out to Montreux. Tryck, tryck, tryck! Bra! Bravva! Jag sjung. Det är Purple. Sjung. Jaha, då sjunger vi den. I Purple i går den. Jag sjung. Jag kan inte den. Ja, snor den. Ja, sjung. Smoke on a water. Vi fortsätter, ska vi bara ha sportgubbar sitta där. And that's to laugh and smile and dance and sing. Tänk film. Tänk engelsk. Tänk Monty Python. Oj. Tryck! Kom igen, Glenn. Ja. Linda och Thomas. Always look on the bright side of life. Du kan hela texten. Nu får ni vara med. Alla tre ni pojkar har spelat i blåvitt. Och alla gamla tjommarna är här. Thomas tryckar. Knöda in fast dörra är trång. För här är en annan på gång. När du känner dig jag gränser sig. Bra! Bra! Poäng! Ja!
jag kunde knöra in. Poäng. Ja. Vi tar sista. Ja. Glenn, tryck på den. Ja, jag på den. Ja. Själv är jag bakom lås och bom på mitt hotell. Ledtråd? Ja. Vi pratar Cornelis Vreeswijk, va? Snälla. Ja, det är... Ja! Glenn slås under handen på Annika! Bra! Vi tar en till! Glenn, men den heter ju... Tristens klagan heter den. Bra. Ja, det ska vi ha poäng för. Nej, det ska ni inte, för då blir det inte så jämnt. Ska man ha de här tre pojkarna och dessa fyra gäster så måste man sluta med en sån här låt. Mm. I paid my dues. Annika trycker och sjunger. We are the champions, my friend. And we keep on fighting till the end. Thomas, Ralf, Glenn. Ta plats på läktaren, pojkar. Tack. Och det är faktiskt så här att vi har i och med detta ett ledande lag när det nu är dags för den sista minuten. Lida och Thomas har 19 poäng. Annika och Putte ska börja. De har 21 poäng. Varsågoda. Bakom ryggen kommer det nu att dyka upp en artist eller en grupp och det gäller för Annika att sjunga rätt. Här får man passa, kan man inte säga det bara pass så går man vidare. Okej. Man, vänta lite nu. Ja. Alltså nu kommer det komma upp... Jag tar det igen. Man kan säga Putte just nu offside. Men, vi, alltså, vi, men du får, måste förstå, jag har precis haft mina fotbollsheroes här bakom ryggen. Ja, men det kommer upp en människa lite... Inga problem. Bakom ryggen... En människa dyker upp här. Ja, vi kommer att dyka upp en människa eller en grupp. Och så fort Annika har sjunkit något från den gruppen eller artisten så säger du namnet på den. Ja. Och... Du är klar? Ja, nu har vi fattat. Ja, nu är på rätt. Är ni klara där hemma? Hoppas det, för nu börjar deras sista minut. I wanna like a hero, one will survive. Oh, no, we'll fight with a hero. Hero, hero. The sneak of the world. I wanna... Perrelli! Perrelli! Ja. I just call to say... Jajamän, snyggt! Bra jobbat. Nej, skitpass. Pass på Bonnie Tyler. Ont är Lena P.O. Jajamän, Lena P.O. är helt rätt. Och här kommer nästa. Born in the USA. Jajamän, Blues Springsteen. Sånt är livet. Vad heter de då? Så mycket falskhet borde här. Nej, pass då. Pass på Anita Lindblom. Oh, oh boy, vilket vackert väder. Peps. Jajamän, Peps person är helt rätt. Proud Mary. Keep on. Originalet med. Deep Purple. Pass på Creedence Clearwater Revival. Jag vill tacka livet. Ja, det är helt rätt och det gick tiden ut. Det är fruktansvärt bra. Det är 5 poäng. Vad fick vi? 5. Vad fick vi? 5 poäng. Ni har 27. Oj. Ni har 27 poäng. Det är 8 poäng upp, Linda och Thomas. Ja. Det är tufft att ta, men kan några så kan ni. Precis, det är rätt inställning, Linda. Nu är du inte taggad alls, ser jag i dina ögon. Okej. Er sista minut börjar. Måste man stå på fötterna eller får man stå så här? Nej, du får stå i färdigställning. Du kan till och med gå ner i blocken om du känner för det. Ja, bra. Vill du ha spikskor så kan vi fixa det. Ja, helst. Er sista minut börjar nu. Oj, en liten fågel var nere på sjön. Vad fan? Mikael, du är det finaste jag vet. Afzelius. Afzelius, heter det. Bra, först när jag börjar. Alla vill till himmelen, men får vi ju då... Ja, det är Timbuktu. Jajamän, bra. Byt igen. Oj, oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? Pass på Jenny Stroppel, nästa.
Have I told you lately that I love you? Rod Stewart. Ja. Jajamän, bra. Vinden har vänt, vinden har vänt. Sen händerna i taket, vinden har vänt. Nej, nästan ett annat namn. Vinden har vänt. Pass. Pass på Peter. Pass. Pass på Helena Paparizou. Fan, pass! Pass på Slöviga! Ja. Felicia försvann. Felicia, jag är Cornelis. Ja. Bra! Snyggt jobbat! Oj, himlen runt hörnet. Lisa Nilsson. Jajamän, snyggt. Kom igen, kom igen. Nej, där är tiden ute. Vi fick ihop 5 poäng och vi har ett vinnande lag. Annika och Putsen vinner på 27 poäng mot Linda och Thomas 24. Välkomna på scenen och ta emot blommor och blader. Nytt jobbat, grattis. Vilken match det blev. Här kan allting hända. Vilka dyker upp nästa vecka? Ingen aning. Det kan ju komma hela hockeylandslaget eller vem som helst. Man vet inte det. Tack så mycket för att ni tittar på oss ikväll. Vi ses nästa vecka om ni vill, vågar och kan. Tack för ikväll. Hej då!